Om ett litet tag så bjuds det på sommar, sol och kräftor här i fyran. Hos René träffar vi Carolina Gynning, Kjell Bergqvist och Björn Ferry. Det blir en hel del skratt men också en del allvar. Och vi får väl se om gästerna håller sams. Allt det och lite till i Renés brygga om en timme. Men nu är det dags för Sveriges Mästerkock.